Under fredagen kunde Tullverket bekräfta att det beslag som gjordes i södra Stockholm den 4 oktober är det största kokainbeslag som någonsin har gjorts i Sverige. Vi arbetar aktivt med det här såklart och vi har vidtagit ett stort antal utredningsåtgärder, såväl förhör som tekniska analyser och andra åtgärder kopplat till det här då. Totalt så handlar det om nära 500 kilo kokain som har en konstaterad renhetsgrad på över 80%. Enligt statistik från NFC och CAN innebär det att det beslagtagna kokainet har ett gatuvärde på över 800 miljoner kronor.